Hej igen och välkomna till Radio Adventkyrkan och Bibelfrågan. Och jag som sitter här och försöker lösa Bibelns mysterier heter Hans Gille. Jag har en fråga som är så här. Jesus säger att vi ska lämna vår offergåva i templet och först gå och förlika oss med våra medmänniskor. På vem ligger egentligen ansvaret att ta den kontakten? Den som gjort fel eller den oskyldige? Jag blir lite fundersam. Ja, låt oss först av allt gå till texten och läsa där. Och den finner du i Matteus 5 och 23. Det står ju så här och du känner säkert igen det. Om du bär fram din gåva till offeraltaret och där kommer ihåg att din broder har något otalt med dig, så låt din gåva ligga framför altaret och gå först och försona dig med honom. Kom sedan tillbaka och bär fram din gåva. I annan översättning står det istället för otalt med dig att han har något emot dig. Vad Jesus säger är att gåvor till Gud är naturligtvis okej, men har inget värde mot det som är det viktigaste, rätten och rättfärdigheten, kärleken, som vi ska visa. Visst är det här ett eko av profeten Mika ifrån 6:6. Hur ska jag nalkas Herren och falla ner inför himlens Gud? Ska jag nalkas honom med brännoffer, med årsgamla kalvar? Vill Herren ha baggar i tusental och ändlösa flöden av olja? Ska jag offra min förstfödde för min synd, mitt eget barn för mina brott? Människa, du har fått veta vad det goda är. Det enda Herren begär av dig är att du gör det rätta, lever i kärlek och troget håller dig till din Gud. Så om du vet att du har gjort något illa mot någon annan, så se till att göra upp det först av allt. Resten av texten pekar också åt det hållet. Om vi fortsätter i vers 25, Matteus 5. Skynda dig att komma överens med din motpart medan ni ännu är på väg, så att han inte överlämnar dig åt domaren och domaren lämnar dig åt vakten och du sätts i fängelse. Sannerligen, du slipper inte ut förrän du har betalat till sista öret. Här ser det ju ut som om Jesus mest tänker på så pass grova förseelser att det skulle kunna få rättsliga efterspel. Men faktum är ju att förtal och lögner också kan gå så långt som till rättslig process. Om du jämför med vad Jesus säger lite tidigare också i sin undervisning, så blir kravet betydligt större. Vi går tillbaka till vers 21. Ni har hört att det blev sagt till fäderna: du ska inte dräpa, men den som dräper undgår inte sin dom. Men jag säger er, den som blir vred på sin broder undgår inte sin dom. Och den som okvädar sin broder undgår inte att ställas inför rådet, och så vidare. Det här understryker att Jesus gör det motsatta till att bagatellisera våra dumheter. Nej, ribban läggs snarare högre, helt klart. Vi har vårt ansvar att gå till den som vi gjort fel mot. Det är det första och det viktigaste. Men kan man verkligen tänka sig att texten säger något om mitt agerande om jag upplever mig själv som den oskyldige och det är den andra som har åsikter om mig? Han har ju tydligen något emot mig, fast jag kanske inte förstår vad. Vem ser ansvaret? Ja, det finns tillfällen med sårade känslor och förhållanden som aldrig blir lösta om båda parter går och väntar på att den andra ska ta initiativet. Båda kan ju gå omkring och anse att det just är den andra som ska ta första steget. Han eller hon är ju ändå den som är mest skyldig. Den som, tycker jag då, startade hela karusellen kanske. Men att någon har något emot mig kan vara tillräckligt för att jag skulle vilja göra något åt saken.
Jag kan alltid göra upp från min sida. Jag behöver absolut inte ta på mig skuld som jag inte är skyldig till. En del kan ju faktiskt göra det bara för att få lite lugn. Men jag tror inte det är bra. Men spelar det nu då så stor roll vem som tar initiativet till förlikning? Det viktigaste är väl att det blir just gjort någon gång. Jag har många gånger haft anledning att tänka på orden i Herrens bön, som ju också kommer lite senare i Bergspredikan. Att, som det står i kapitel 6 och vers 12, och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Ja, det är ju tydligt vad han säger här i Herrens bön. Jag kan få förlåta någon som står i skuld till mig. Betyder det att jag ska vänta tills en andra kommer och ber mig om förlåtelse och för övrigt har gjort upp med mig? Men då är det ju uppgjort. Då är det ju inte längre någon skuld kvar. Nej, jag ser här att Jesus uppmanar mig att förlåta den andra redan innan den andra har kommit till mig. Ibland är det kanske till och med så att jag, när jag bedömer situationen, kanske inser att den andra inte kommer att ha förmåga att förstå om jag skulle gå till den andra och försöka påtala vad han eller hon har gjort. Jag ser att det blir svårt att ta upp problemet med den andra. Då kan jag förlåta så här ensidigt från min sida. Och Gud har lovat att när jag är villig till förlåtelse oss människor emellan, så är det en garanti också för relationen uppåt till Gud. Den som har förlåtit är fri från det onda som annars vill binda en. Den kan vara nog så kämpigt, men det händer något hos oss, hos en själv, som är mer värdefullt än att fortsätta på oförsonlighetens väg. Så har jag också fått en fråga som handlar om Jesus och när han går och vandrar i Israel. Det står så här: när jag läser om Jesus i Johannes evangelium, det fjärde kapitlet, så står det att han måste ta vägen genom Samarien. Var det den enda vägen mellan Judén och Galileen? Eller? Tacksam försvar. Ja, visst är det intressant att det står att Jesus var tvungen eller måste gå just den vägen. Egentligen är svaret helt enkelt nej. Det var inte tvunget att gå den vägen. Väldigt många judar undvek faktiskt den vägen, eftersom det fanns ganska mycket bitterhet mellan dessa folkgrupper. Samarierna var en grupp som redan på slutet av 700-talet vid den assyriska invasionen av Nordriket, Samarien, hade börjat bli uppblandat genom äktenskap med de hedniska folkgrupperna runt omkring. Samarien hade ännu tidigare, 200 år före, brutit sig lös från sydriket Judén med Jerusalem som huvudstad. Det var alltså efter kung Salomos tid som det hände. I Nordriket blev just staden Samarien huvudstad. Och som ett försök att hindra folket från att gå till templet i Jerusalem så införde man en alternativ gudstjänstordning där. Det var alltså riktigt, riktigt gammal misstänksamhet de här folken emellan, som bland annat hade resulterat i öppet krig de emellan vid vissa tillfällen. Och på Jesu tid, många hundra år senare, så stod det ändå kvar vissa olikheter, och för lärjungarna, inklusive Johannes, så var det ju ändå så att det var ogynnsamt att behöva ta vägen genom Samarien. Vi ser till exempel i Lukas 9, 51-53 att det berättas om ett annat tillfälle då Jesus är på väg åt motsatta hållet. Alltså den här gången från Galileen och upp mot Jerusalem istället.
Och då står det att han faktiskt blir nekad att komma in i en samarisk by. Det var inte ovanligt att pilgrimer på väg till någon av högtiderna i Jerusalem nekades natthärbärge till och med där. Så därför var det faktiskt många av judarna i Judén där som hellre tog vägen ut med Jordanfloden lite längre. Men då slapp man problemet med att ta sig genom Samarien. Så vi kan klart säga nej, det var inte nödvändigt för Jesus att gå genom Samarien. Men nu stod det ju att Jesus måste ta den här vägen. Och det står inte närmare förklarat varför det var så nödvändigt för Jesus att ta den här vägen. Johannes skriver inte att han och lärjungarna måste den vägen. Nej, snarare poängteras att det är Jesus som driver fram detta. Han som måste. I vers 1 och 2 berättas att ledarna i Jerusalem börjat att få ögonen på Jesus, alltså i verserna strax innan. För han, Jesus, samlar mer folk än vad Johannes döparen hade gjort. Det verkar som om Jesus föredrar att inte ta en konfrontation med dessa ledare just nu. Han vill först tillbaka till sina hemtrakter för att fullfölja den här väckelsen som var igång där. Och att ta vägen genom Samarien var väl kanske ett effektivt sätt att skaka av sig deras kontroll. För de andra, de undvek ju säkert att gå den vägen. Men jag tror att det finns säkert ett ännu starkare skäl. Det är det som vi finner i själva berättelsen som följer. Hela skaran utav lärjungar kommer till den lilla samariska staden Sykar. Jesus stannar utanför stan vid brunnen och lärjungarna går in för att köpa mat. En kvinna kommer ut till brunnen och samtalar med Jesus. Och hon blir övertygad om att han, Jesus, är Messias. Och det resulterar i att väckelsen sprider sig till just den staden. Jesus måste visa lärjungarna att hans budskap gällde fler än deras egna. Och så kan vi ju konstatera att om Paulus i sin mission till folken kunde säga att Kristi kärlek tvingar mig, ja, så måste det också ha gällt Jesus själv. Hans kärlek till de här människorna var det som var ett måste inom honom. Kristi kärlek var så verklig och är det också idag. Ja, så vill jag återigen uppmana dig att du ringer in till Radio Adventkyrkan på telefonnummer 031 711 11 99. Och så kan du ge din fråga som vi kan ta upp här i vårt program. Och så är du välkommen till våra gudstjänster på lördagar klockan 11.30. Och adressen hit, ja, den är Norra Legatan 6 nära Järntorget. Och programmet du har lyssnat till kommer från Radio Adventkyrkan och jag heter Hans Gille.